God morgon och välkomna till en ny video. Jag har gått och liksom småfilmat lite hit och dit som jag tänkte att liksom, det får väl klippas in i den här videon och sen får det nog bli, jag brukar vara ganska duktig liksom att jag filmar och sen kommer den ut någon dag senare, men den här videon kommer nog vara lite så här ihopplopp från olika dagar fram tills nu. Ja, ja, ja. Det vi tänker är att vi vill ha öppet emellan och kunna placera ett till bord om vi är många till exempel. Så solstolarna kommer bytas ut. Här blir en lite spa, hemmaspa. Nej, men här blir en lounge. Sol lounge, sol, soldel. Och sen blir det poolen där borta. Visa jag igen. Poolen kommer ju gå från den här timmen till den här. Den här kommer poolen vara. Mm-hmm. Och fram till poolen, här nere så kommer vi ha trädäck. Mm-hmm. Här blir det trapp upp som går in i poolen, för den kommer ju vara så här hög. Hur stor blir poolen? Ungefär? 15. 15 kvadrat. Ja, sen kommer vi säkert ändra oss under vägens gång, men däromkring. Jag tror att det är jättelagom. Jag tänkte visa nu när några av mina irisar har slagit ut. Det här kommer bli en riktig så här blandvlogg. Ska inte ta dina bebisar. De måste gå. Mamma. Mamma. Nej, pappa. Svart, vit flygsnappare. Blev lite stressad när jag stod där. Så jag ska gå bort. Det här har ju inte jag tid med, hörni. Här såg vi bra ut. Ja. Ja. Här ska jag visa. Igår satte jag upp så här mysiga såna här trekanter. Jag vet inte vad det heter nu. Och sen har det väl liksom regnat eller någonting i natt. Och de har blåst och de har färgat av hela vår nya fina paviljon. Jag vet inte om det går att se. Här ser man. Ser ni den blå där? Hela här är missfärgat. Den är droppat på kuddarna. Droppat på altan. Varning då. Om ni köper sån här billig skit. Vad heter sån här småflaggor ens? Häng dem inte vid er paviljong. Och om ni gör det, ta bort dem innan det börjar regna. Så jag ska försöka stå och skrubba nu med galltvål. Flyttade, det blev så här. Ja, men låt mig men hålla. Låt pappa håll. Gå bara rakt fram, luta dig framåt. Gå ett steg till, luta dig framåt, så. Så. Kolla. Jag gjorde mitt bästa med paviljongen. Jag hoppas att jag lyckades få bort liksom det mesta och sen att solen kommer bleka resten. Jag blev verkligen så besviken. Men hur som helst. Jag har ju gett upp det här med att odla. Det är inte för mig den här sommaren. Grejen är så här att jag odlade jättemycket första sommaren här i huset. Jag gick loss. Och jag tror att jag hade liksom upp mot 14 tomatplantor och gurkor. Och jag skördade och det var så himla roligt. Men sen dess har vi ju liksom, vi har så många projekt och jag prioriterar annat. Och så känner jag mig lite så här, man jämför sig. Min pappas fru och min brors fru och alla runt omkring och speciellt på YouTube. Man ser ju hur folk bara odlar, odlar, odlar och det är sån odlarglädje. Och jag vill, men jag är liksom inte där i livet att jag prioriterar det. Vilket gör att det inte skänker mig någon glädje, eller det skänker mig glädje, men det skänker mig också stress. Och jag vill inte ha stress. Grejen är det att ni har ju hört också i kanalen. Så här ska vi ha växterna. Här ska jag plantera ut. Men sen är vi liksom väldigt spontana. Så helt plötsligt får vi för oss att nej, vi ska göra en större gräsmatta.
Så att nu har vi gjort en större platå för gräsmattan. Och ja, det är liksom... Jag har ingen plats för mina odlingar. Vi har en tomt på nästan 3000 kvadratmeter. Men jag har ingen plats för min odling. För att tomten i sig är under förändring. Och då vill inte jag lägga tid och pengar på någonting som kommer bli förstört. Hey, Leo. Hello, it's hot. I mean, the water is like no, warm. It's not hot. Malin, kom, du kommer känna. Åh, oh, Leo. Leo, kan du inte prata med dig? You want to go here more times? Yes! Jag tänkte säga att det är årets första dopp, men det är det ju faktiskt inte, för vi har ju vinterbad. Så då kan jag inte säga att det är årets första dopp. Men... Gud vad härligt, det här är ju en sjö så såklart så är det ju mycket varmare. Men vilken somrig känsla, helt fantastiskt. Jag tycker man alltid känner sig så himla fri när man badar. Förstår ni vad jag menar? Min bebissnok. Åh! Har man plockat upp den? Nej, vi ska inte störa den. Den är bebis, den kan bli rädd. Åh, vi ser inte att... Det är en huggorm med. Nej. Kolla huvudet. Ja, det är huggorm. Nej, det är ingen huggorm. Jo. Huggorm har inte de här vita på sidorna. Är du säker? Snok. Ja. Är du säker? Ja. Det där kan vara huggorm. Hallå? Nej, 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 nej. Okej, så vi vill passa på och visa dem ett annat bad här. Men det här är havet, vi var ju vid en sjö nu. För att grejen är att de har en buss som går utanför dem som går hit. Och det här badet ligger jättenära där vi bor också. Så vi tänkte att vi ville visa dem. För nu, de har ju liksom ingenting att göra på dagarna och det börjar verkligen bli sommarvärme. Och då tänkte vi att okej, de tar sig hit så kan vi möta upp dem på eftermiddagar. Och det här är strandbadet, jag tror att jag faktiskt filmade lite här från också förra året. Så jag filmar en bajamajer i bakgrunden. Fett otrevligt va? Ja, vi står här idag utanför... Jag älskar sand, för det är så somrigt. Det var så länge sedan. Ja. Ah, vad skönt. Jag går. Yeah. Salt water. No. No, I think this, I'm jump. Yeah. I'm jump. Bye bye. Oh my god. There. Yeah. They run. Go pass and time jump. I don't know where he run. Daniel ska hämta handdukarna och insåg att han så han säger ge mig bilnycklarna. Och jag säger jag har inte bilnycklar, de har du. Och han säger ja, just ja, men jag la dem i mina skor tillsammans med min mobil och min plånbok. Mm. Så han var tvungen att liksom springa tillbaka. Så jag hoppas att han... Ja, han kommer gåendes tillbaka, så det gick nog bra. Så nu har han mobil, nycklar, plånbok och handdukar så Leo också kan bada. Alltså, förlåt, jag var tvungen att komma ut. Man såg där inne hur fint det var. Oj, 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 vad stor skillnad. Gammal... skruv, den är jämnsatt. Du kan inte ha något vasst och litet på. Nej. Ser ni vilken skillnad när man inte ser in under trappen? Det blir liksom, helt plötsligt blir det en trapp. Här är i alla fall mina sockerärtor som jag planterade ut. Vad stökigt det såg ut. Men, Janna var ju här förut, så vi gick igenom mina gamla kläder som är ungefär 7-11 storlekar för små. Mig, som jag sparar på år efter år efter år efter år. Men jag har ju blivit duktig på att rensa ut, men jag hade jättemycket ner i källan. Och hon hade inga sommarkläder. Så vi hittade faktiskt jättemycket.
mycket fint som hon fick. Så jeansjacka, lite klänningar, lite linnen. Idag. Förlåt, ska kolla, jag fick ett meddelande. Skulle man förvåna Jana om Hesa Fredrik. För den kördes ju idag. Och hennes son Kirill. Lite obehagligt när man liksom bara hör. Så... Dagen, jag är så trött idag. Jag är typ, jag tror jag är matbakis. För att vi åt så mycket den här helgen. Först var det ju fredagen, det var skolavslutning. Jag tror jag filmade lite från det. Sen var det lördagen, då hade vi vänner över på middag. Då åt jag också jättemycket. Sen på söndagen, då kom Jana och Kirill över på lunch. Och vi har bara ätit. Så ja, nej jag vet inte. Och sen på kvällen åt jag och Daniel upp typ det sista av allt snacks. För att alla de här dagarna har vi dessutom haft snacks som inte liksom har gått åt. Så då åt vi upp det. Alltså, jag är helt slut idag. Jag ska måla naglarna med den här färgen som jag köpte på Ullared. Jag ska också färga min utväxt. Men grejen är så här, jag har köpt en sån här color bomb. Jag tänker att jag har ingenting emot den här liksom mörka utväxten. Jag tycker att det är väldigt fint med mörk utväxt. Men som sagt, min utväxt är lite mer till råttfärgade hållet. Och lite grå hårstrån. Och jag tänker så här, kan man inte bara typ slänga i en sån här färgbomb i hårbotten? Eller blir det konstigt då, tänker jag. Jag vill ju inte liksom att hela håret blir brunt. Utan bara liksom att det här är hårbotten och en bit ut. Att det bara blir lite mer åt det bruna hållet. Jag ska testa en sån här. Ni vet ju att på Ullared så köpte jag en sån här spray som ljusar upp. Och den funkade bra. Men det är ju liksom verkligen en tillfällig lösning. För när du tvättar håret sen så försvinner det. Och jag upplevde att det försvann även... Alltså det försvann innan jag tvättade det. Det värsta som kan hända är att håret blir typ brunt. Och att det blir som någon slags brun kant här nere. Och det vill jag inte ha när jag ska gå på bröllop i sommar. Här står man och duschar liksom. Och med den här vackra. Och bara ställer sig här. Hur fin. Hur fin är han inte. Mm. Hej kompis. Hej kompis. Kolla vad fin. Jag bangade ut, tror jag. Jag tror att jag tog ut det för tidigt. Det är ju svårt att säga nu huruvida alltså det har blivit brunare eller någonting. Det är jättesvårt att se nu när det är blött. Jag tycker mig inte se lika tydlig kant. Men vi får se. Jag ska torka håret. Eller låta det själv torka nu under kvällens gång. Så ni får se håret imorgon när det är torrt. Torrt och stylat. Då får ni se resultatet. Jag ska... Först ska jag visa att det har börjat komma gräs från det jag sådde gräs. Och sen ska jag ge lite talgbollar till mina fåglar. Ser ni? Det är gräs. Det är gräs. Och den här fantastiskt fina busken heter Moses brinnande buske. Den är så vacker. Jag flyttade den. 2 år sedan flyttade jag den. Jag visste inte då att den är tydligen jättekänslig. Man ska absolut inte flytta den. Men nu har den faktiskt tagit. Så förra året växte den knappt upp. Och i år har det kommit upp 2 liksom stänger med blommor. När jag flyttade på den så var den jättestor. I morse vaknade jag. Eller typ på natten. Och då hörde jag också ett rådjur som gick på altan. Jag tror att det var ett rådjur. I alla fall det lät inte som något större. Bara hörde man såhär, tok, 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 tok. Den är inte grön, ser du? I nötveckan. Jag tar på mig långbrallor och sen så kör jag överallt där det inte är liksom fina buskar. Alltså,
Jag lämnar buskar. Ja, jag kan ju vara med ute och peka liksom. Va? Ja. Nej, det behövs inte. Kolla den där. Ja. Vad? Oh, där, trädet. Ja, det är äppelträdet. Va? Ja, det är äppelträdet. Men hade vi inte ett till träd? Ja, det är uppätet ner till rötterna. Det försvann snabbt. Och sen kolla. Fästingar på mig och på Daniel. Sa jag det att jag hade ju alltså lagt den här stängd långt där in under, och en morgon när vi vaknar och ligger den här nere, så då är det ju liksom något djur som har varit här och käkat eller försökt liksom sno med sig den. Så fint. Det är väldigt varmt vill jag säga. Kvavt är det, det har ju regnat. Jag är lite svettig på min överläpp. Jag har väldigt lätt att svettas i mitt ansikte. Speciellt på överläppen. Jag tror också att den är klar snart. Okej, jag tror det. Vet inte om den är klar ännu. Jag ska öppna det här paketet som jag har beställt från... Från Stick AB har jag beställt. Du ställer in mobil. Ja. Insektsspray. Vi försöker alltid få djuren att leva när de lämnar vårt hem. Men som sagt, jag... alltså är det mellan liv och död så är det ju självklart liksom. Om det står mellan mig, då är det ju jag som går levande ur den striden om man säger så. Tänkte även testa på en sån här. Vissa säger att de funkar, vissa säger att de inte funkar. Men det känns bara bra att testa. Så här ser den ut. Bollen, alltså inte getingen, utan Jag vet, det är en bromsfälla. Det är en bromsfälla och den ska bli jätteintressant. Som sagt, små bromsar. Nej, då hade jag nog inte ens brytt mig om att ha en sån här. Vi har ju massa broms. Och sen har vi dessutom den här fä-bromsen som jag har berättat om i en tidigare video. Det är de här stora bromsarna, det är en bild här. Så. Det här är en fä-broms. De är jättestora. Ja, de är jätteäckliga. Så, det den här bollen gör. Bromsar dras ju mot svart för att de drar sig mot värmen. Och en broms som har landat kan bara flyga uppåt. Så, när bromsen landar på den här svarta bollen som är varm, så när den sen ska flyga därifrån så stiger den upp och då fastnar den i den här, alltså de åker upp här i en kåpa. Kvällen idag, hörni, jag ska gå ut och filma lite för det är så sjukt vackert. Alltså hur många regnbågar är det? Utan filter. Men hur många, det ser ut som att det är jättemånga regnbågar. Ja, det ser ut som att det är en hel krabba. Ja. God morgon. Vi ska se om det här blir någon bra. Jag tänkte visa lite hår. Oj, vänta. Så. Jag tänkte visa lite hårgrejer. Samtidigt som jag klär på mig lite. Jag testade ju häromdagen den här färgbomben. Jag tror att jag hade den i, ja men det här, kanske för kort tid. Jag tror jag fegade ur för att händerna blev liksom mörkare. Så jag blev lite nojig. Jag tycker, jag ska gå nära nu. Och jag tycker att det har, jag gjorde liksom bara här uppe. Jag tycker att färgen har blivit aningens mörkare, vilket ju gör att utväxten däremot fick liksom inte en annan färg, utan den har fortfarande sin tråkiga färg. Men jag tycker ändå att det gav aningens mörkare. Ursäkta. Det här tog bara en minut. Men jag måste göra det nu innan jag... Som ni ser, nu är håret lite småfettigt, men... kanten är inte... lika skarp. För att det här partiet blev aningens mörkare. Och det ser naturligt ut. Idag
tänkte jag istället testa att göra det ljusare. Så då testar jag den här. Det var ju en av er som önskade att jag skulle ha med det i en video. Och jag tänker, ja såklart. Så man börjar med att skaka den. Den här, jag har testat den en gång. Den ljusar upp, den gör det. Och sen ger den en liten så här skimrande färg. Så jag vet inte. Back to blonde. Jag tror, jag vet inte hur den skulle funka om du har en väldigt kall blond färg. Men det kanske finns för den också. Jag ska göra så kommer ni få se. Jag vill ha nära, men jag vill inte att det kommer in i kameran. Men vi får se då. Oj, nu fick jag massa i hårbotten tror jag. Vet inte om det syns. Jag fick på handen så ni ser den skimrig. Ser ni hur det skimrar lite? Jättesvårt att säga. Nej. Jag tycker inte att det blir... Ge mig en sekund, jag ska bara kolla. Jag gör så att jag sprayar här borta framför spegeln. Så jag ser vad jag gör och sen kommer jag att visa er. Men så här ser det ut. Så här ser det ut nu. Och så här ser det ut nu. Jag tror inte att det syns i kameran. Faktiskt inte. Lite kanske. Men det syns. IRL så syns det. Det här tar bort den liksom grådassiga originalfärgen jag har på håret. Så jag skulle säga att båda de här produkterna funkar för att göra lite skillnad. Men ingen stor skillnad. Men absolut. Kommer min familj in här och borsta tänderna. Alltså jag vet ju. Jag ska inte hålla på och filma så här mitt i morgonrutin innan fritids och jobb. Men i alla fall, det jag vill säga är att jag tycker att den här ljusa sprayen funkar perfekt. Om man verkligen vill ta bort den här skarpa kanten. För den försvinner. Nu blir det kanske inte rättvist resultat. Som sagt, eftersom att jag hade lagt in en lite mörkare nyans den här om dagen. Så att den skarpa kanten var redan borta. Så, ja. Är du inte jättemörkhårig så tror jag absolut att den funkar för utväxten.